Alright boys, jag vill bara säga först och främst den här videon samarbetar med Ubisoft. Och jag och Saitos kommer testa ett spel. Jag kan inte så mycket om spelet Starlink. Jag har kollat lite runt och så vidare. Men det ser verkligen jättekul ut. Och jag ska åka in och spela det med Saitos idag. Och spela med er, vilket ska bli riktigt jävla kul. Älskling. Kan du slå? Alright boys and girls, vi är framme vid Kungens Kurva. Det som är kul med att jag har så här ett alltså att jag ska på ett event här. Jag är nämligen uppväxt här i Kungens Kurva, så det är jävligt kul att liksom kunna vara här där man uppväxt. För jag menar, här sprang jag runt som liten liksom, inne på Elgiganten, inne på Ikea liksom, lalla runt. I alla fall nu ska vi in. Sajan borde vara här snart, vilket är jävligt nice. Och ja, alltså jag vet inte fan, jag tror det är här inne, för att det här nya shoppingcentret är helt nytt, så jag tror det är här inne. Vi går in och kollar. All right, vi är på plats och jag håller på att spela ett spel som heter Starlink. Det är asnice, det är typ så här, man får ha så här rymdskepp och grejer. Jag inte förstår inte riktigt på mig helt spelet där, men man ska typ göra olika uppdrag och grejer, vilket är väldigt nice. Saja sitter där, går det bra Saja? Nej, jag dör. Ja, jag sitter fall och kör lite. Ja, nice spel. Ja. Det är ascoolt med de här grejerna. Ja, alltså det är när du kan liksom lägga till egna grejer liksom. Och vapen och allting. Vapen och allting, alltså, olika så här. Olika, vad säger man, skepp, vad heter det? Rymdskeppet. Så kan man lägga till vapen på rymdskeppet för fallet. Nice. Nice. I alla fall så, man kan typ, nu ska jag förklara. Man kan typ sätta på ett skepp och typ byta vapen på sidan. Vilket är asballt. Och så kan man typ, så kommer det upp typ på skärmen vad de rekommenderar att ha och så vidare. Och så kan man typ göra olika uppdrag och typ döda massa monster, vilket är väldigt nice. Så ja, nu ska jag testa att spela ett tag. Jag typ spelat typ 10 minuter. Och det var hittills verkligen fett kul. Jag ska bara förstå mig på och spela lite mer, så ja. Yeah. Okej, så det här, det som är väldigt ballt med det här, det är att man kan byta liksom själva alltså skepp. Mm. Så kan man byta vapen här på sidan. Så vi kan ju till exempel testa, om vi tar av den här. Nu vet jag. Vill man rycka? Alltså uppåt. Ja, rycka uppåt. Oj, ja, det var jag snett. Så om vi byter gubbe, kan man även byta gubbar i själva skeppet, ja. Vilket är helt ballt. Så vi testar den här. Såg asnice ut, sätter på den. Så. Och så byts det, så är det väldigt snabbt, massa C direkt. På själva spelet. Och så på, när man gör typ uppdrag och sånt, så rekommenderar de vad man ska ha för vapen och grejer. Så man kan också byta vapen, man tar väck den här, bam. Byter, bam. Och så ser man så här på, det där är fan ballt alltså. Ja. Det är så här skitsnabbt. I alla fall, nu har vi gjort klart grejen, jag och Sajan. Nu ska vi dra och käka, jag har ingen energi kvar. Så nu ska vi dra och käka, det ska bli nice. Ja, det är väl typ det. I alla fall, boys and girls, jag har precis kommit hem ifrån eventet. Och tack så jättemycket för alla som kom fram och tog bild och så vidare. Och att ni, de som var där, tack så jättemycket för att ni kom. Och ni som inte kom. Det var väldigt synd att ni inte kom. Men så samma, i alla fall, jag vill bara säga lite om spelet. Det är, Starlink är ett spel. Att det finns tyvärr inte multiplayer till det än. Jag vet inte om det kommer eller inte. Men i alla fall, det är ett single player spel. Och det är typ olika planeter. Man ska utforska och typ döda massa monster och göra olika uppdrag. Jag brukar egentligen inte lockas till sådana där spel, men just det här spelet, alltså att man kunde byta själva, alltså på kontrollen så kunde man byta skepp och byta vingar och byta gubbe liksom. Bara det säger liksom shit, vilken grej. Och det är liksom ingen skit, utan det är kvalitet på grejerna. För att jag märkte, alltså när man sätter fast själva skeppet på kontrollen, så dök det direkt upp på liksom spelet, vilket var väldigt coolt. Men tack så mycket för Ubisoft för det här eventet. Det var verkligen jättekul att vara där och liksom träffa alla och testa på Starlink. Det var verkligen ett jätteroligt spel. Och ja, det var typ det. Tack så jättemycket för att ni kollade på videon/vloggen. Ni får det skitbra. Vi hörs. Ha det gött. Hej.